och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så har jag tänkt att vi ska prova ett mobilspel för en gångs skull. Det är faktiskt så att Marcus Stamsite har laddat upp, eller gjort ett spel. Och jag tänkte att vi kunde prova det. Och varför inte gå ut och prova det helt enkelt. Så yes, vi fixar igång detta. Så jag hittar tyvärr ingen bra plats att sitta och spela in där. Så vi får sitta här och spela helt enkelt. Inte för att det är någon skön position att sitta i precis. Det ska nog gå bra. Okej, så nu ska ni ha en bild här på spel. Ja, så ni kan se spelet också helt enkelt. Så vi provar då. Starta första banan. Jag har ju faktiskt rekordet på datorversionen här. Så ni kan ju se en video på när jag slog det. Okej, så vi börjar igång här då. Okej, så. Och hjälp på lagget det känns. Ska det gå så här slött eller? Jag kanske för att det är bana 1 kanske. Jag har ingen aning faktiskt. Men om ni inte har fattat det så går det här spelet ut på att man ska slå sönder alla rutor som, oj hjälp här, var det mycket nu. Man ska slå sönder alla rutor som är där uppe med de här bollarna. Och ja, oj hjälp, nu är det mycket här. Vad är det som hände? Okej, där klarar jag. Click for boost. Ja, där kan man kolla på reklam då, inte jag. Där kan man göra. Det är 3 gånger coin drop. Watch ad. Fången ad. Ja, adsen verkar inte riktigt funka just nu. Om jag inte gör något fel. Åh, fy vad ont jag gör i knät alltså. Ah! Aj, aj, aj. Vi gör så här istället. Okej. Så det här verkar inte funka då, så då får vi bara strunta i det helt enkelt. Ta nästa bana. Det kommer säkert fixas någon gång. Nu är det batterinivåer. Så det här är definitivt ett kul spel som man kan bara sitta och bara spela om man inte har någonting att göra typ. Det är ju inspirerat från, vad heter det spelet nu? Det är så här gammalt spel. Och vad heter det spelet nu? Åh hjälp! Titta inte bort när ni spelar. Den knappen. Okej. Men det som skiljer sig från detta och hjälp, det gamla spelet, är att här finns det lite mer power-ups typ. Som ni ser att den dubblas eller tripplas eller vad det nu är. Ska man få coins, och jag gissar på att det är för att man ska kunna låsa upp typ skins, antar jag. Tänk om man kommer nu när jag sitter här. Okej, vi kör nästa bana. Typ som en skattkarta, så det är som... Det är lite konstigt att den går så slött. Det kanske ska gå så slött. Kolla så att den... Jag kan bara recorda fotona. Jag har inte fått någon power upp än. Nu går den ju ännu slöare, eller? Är det min mobil som laggar kanske? Jag har ingen aning faktiskt. Jag vet att jag ska kunna och typ... Det gick inte. Jag vet att jag ska gå och typ pusha upp den snabbare typ. Jag har ingen aning. Okej, vi kollar vad som finns mer. Så detta ska vara då som en typ en speedrun, för man kan typ speedrun detta. Men det verkar inte finnas just nu. Click for boost. Ja just det, de har... Jag får dra igång.
Undrar om det är vad ett ljud är. Kör lite ljud nu, gör vi. Jag är ledsen om ni hör alla bilar som kör här i bakgrunden. Det är... Folk börjar komma hem från jobb nu. Okej, vi försöker med den banan igen. Det går så slött, ja. Ska det gå så här slött? Och där nu. Nu händer någonting. Det är typ precis när han ska åka ner typ. Där ja, nu. Nu har vi hittat någonting, ja. Nu så. Och titta, nu kommer en sån där trippelgrej där också. Ska jag bara få alla att stanna kvar. Åh nej. Okej. Okay. Åh, nej, jag missade den. En till trippelgrej. Nej! Jag har så svårt att hålla koll på allting också. Jag vill ha alla mynt, men... Jag vill inte ta mynt på bekostnad av att jag tappar några bollar. Åh nej, nu har jag tappat jättemycket. Åh nej. Nej! Åh, vad är det som... Nej, nu börjar batteri. Okej, vi måste pausa där. Okej, jag var tvungen att pausa där. Batteriet håller på att dö. Där dog mobilen. Det blev en ganska kort video i alla fall. Så tack så mycket för att ni har kollat. Jag hoppas att ni gillar det här. En snabb review på spelet. Det är ett ganska kul spel. Om man inte har någonting att göra så här. Så kan det vara ett ganska kul spel och bara sitta och ha lite kul med typ. Så ja. Om ni vill se mer videos på spelet så får ni kommentera. Tack så mycket. Hej då.